flera sånger. Du har varit i 5 länder, hört 5 olika nationalsånger. Jag vill att du rankar dem. Nummer 5. Vad hittar vi där? Ja, då börjar jag med Schweiz, för jag fattar inte den riktigt. Den har jag inte ens lärt mig. Så, och jag tror den är, tycker den är väldigt svår. Jag kommer ju 4 får nog bli kinesiska. Jag kommer inte ihåg så mycket, men den är ganska pampig och sådär. Kinesiska kan man ju inte. 3 får bli den svenska, eftersom ja, jag är svensk. Och sen 2 brasilianska. De dönar och lever, det är liksom trummor och hej och ho vad det går. Och på första plats är det faktiskt amerikanska. Så om du tänker den högsta tonen och den lägsta tonen, den är ganska häftig att klara av. Klarar du av den då? Nej, det gör jag inte nu längre. Men jag känner igen den.